Nu är vi på Norrmalm då, och nu ska vi upp till Daniel Paris. Han ringde här i morse. Han hade slagit huvud i lampan så den slocknade, sa han, och kunde inte fixa det. Det låter jättekonstigt. Så nu ska vi åka upp till Daniel och se vad som har hänt. Vi kollar. Då ska vi se. Kör. Går det bra? Ja, det går jättebra. Var är Daniel någonstans då? Han är här inne och pratar i telefon, tror jag. Jag ringer dig sen då. Nu kommer Victor att bli här. Trevligt. Du, vad är det som har hänt? Jag är lite nyfiken. Du hade slagit huvud i lampan och... Ja, i den. Vi kollar. Så den bara slutade fungera. Och den här slog huvud i, alltså? Ja. Ja, vi kanske behöver gå in på detaljer om hur det gick till. Liksom. Jo, men, för fan, det är jätteintressant. Har du hoppat i sängen? Nej, inte riktigt. Okay. Lampan funkar, men den funkar inte. Okej. Okay. Så den är liksom, den ska fungera. Har du kollat på det här, David? Nej, jag har inte hunnit titta på det här än. Jag började här. Den funkar, men den funkar inte. Dimmen är ju alldeles lös också, så att... Men den är rätt ny, alltså. Den är inte jättegammal. Det är det här som är lite kan man läslampa i alla fall, gör ju. De här kan klåla till sig. Not my finest hour. Det är liksom något mörkt i det här sovrummet. Okej. Okay. Vilket förklarar en hel del klädval jag har gjort. Okej. Okay. Robin är här. Har du en vanlig glödlampa? Eller någon annan som är ja, så vi kan testa den här nu. Funkar den? Ja, den funkar. Testa den först så jag ser att den lyser. Ja, men den gör det. Alltså, är du säker? Ja, du litar inte på mig. Okej, bra. Nej, jo, men du vet, jag vill bara vara säker på att den lyser innan vi skruvar in och konstaterar. Så. Okej. Ja, det kanske inte funkar alls. Vi ska se. Jag har ju en sån här testgrej från en sån här flukegrunkare. Den är ju... Det troliga är att den där lilla... Det lilla mässingsbläcket på sidan där måste man böja ut lite grann. Har du någon liten stege jag kan stå på? Jag har en pall. Sådana där? Du kan, ja, absolut. Det är bara slänga under väskan. Toppen. En gång hade jag faktiskt ett akut VVS-ärende och då ringde en annan. Ja, du vet ju att vi jobbar med el och VVS 7 dagar i veckan. Ni har ju såhär jour också, sa jag. Ja, vi jobbar. Och det var ett akut ärende. Jag vet inte varför den inte lyser, men jag tror att det är det här lilla mässingsbläcket som ibland kan hoppa på sidan. Nu har vi ström. Titta. Fan. Det kan också vara så här. Du ändrade ingenting här uppe? Nej. Har du spänningsprovande, David? Nu kollar jag så att vi har ström här. Vi har 230 volt här. Så då vet vi att det är här den ska sitta så. Och här har vi just nu 236 volt. Så. Det känns liksom som en doktor fast med el. Då ska vi kolla. Titta. Yes! Det var lite handpåläggning där. Men vad, alltså vad var det som var det hette? Jag måste vara försiktig i fortsättningen. En kombo av att det här lilla mässingsbläcket, det sitter rätt på sidan och så sitter rätt i botten. Det kan ju tappa kontakten med den här kromade grejen här inne, alltså. Ja, jag fattar. Man får ibland... Man ska inte mickla med sånt här själv. Nej, absolut inte. Men ibland får man böja ut den lite grann för att få igång den. Och så den där hänger på typ här. Ja, men det var efter pappa. Det här är ju bra att skylla på pappa, den är jätte... Jag råkade slå huvudet i den här en gång för jättelänge sedan, men det var mitt i sommaren. Och då tänkte jag bara såhär, jag behöver inget ljus. Men nu blir det ju mörkt typ efter 3. Så jag har inte kunnat se någonting. Inte mina kläder, inte min säng. Det har varit en ganska jobbig period faktiskt. Men nu funkar den igen, det var inte så mycket fix. Som jag hade trott, eller inte för Håkan och gänget såklart. Och där ute lyser det nu också. På riktigt? Shit, vad nice! Den är helt perfekt! Det har varit ju kanonbra det där ju. Shit, vad fin den är. Jag trodde det skulle ta flera timmar. Varför trodde jag det? Jag vet inte. Ska sätta fast den här dimmen som hängde alldeles löst. Någon har ju dragit sönder här. Det sitter ju en liten maklona här som ska användas. För det finns ingen ring som är hel i den här dosan. För sitter en liten bricka som ska hjälpa till att skruven ska dras ihop med klon. Ja, men så är det. Den har de dragit sönder. Kolla den här lampan, den är 10 alltså. 10 av 10. Den var bra. Jag har inte sett någonting alltså, efter 3 typ. Men den är så olika, det blir becksvart här. Ja, förstår jag. Är du ute och springer och joggar på morgonen och kvällar? Nej, det har hänt. Får fram handen. Man ser ju inte folk när man är ute och springer. Nej, jag vet. Men grejer, och jag cyklar mycket. Ja, och det har jag ska verkligen rappa. Bra. Daniel, Paris.